Hej och välkomna till från SRC, julkalendern, lucka nummer 16 är vi framme vid idag. Det här är en klassisk bil som säkert många av er känner igen, en Tamiya Frog, The Frog. Det här är i grunden en äkta original vintage chassit. Sen har jag bytt ut vissa delar. Jag tror dämparna exempelvis och elen är ju lite modernare, men lite så, för jag köpte en re-release Frog och tog lite delar ifrån. Men den här i grunden och botten så är den äkta original vintage. När jag kör den, vilket är väldigt sällan, så har jag en Spectrum DSM gammal radio och Gen 6, det batteriet som jag brukar köra till Tamiya-bilarna som passar. Bra, det har ni sett om ni har följt kalendern. Jag är lite emotionell med den här bilen. Min pappa som gick bort när han var 52 år, bara gick bort i cancer. Han byggde en sån här The Frog på 80-talet i vårat vardagsrum. Mamma var väl måttligt road av det, men vi barn tyckte att det var väldigt kul och följa bygget. Vi kallade Frogen. Vi tyckte den gick helt galet fort och det gjorde den kanske på den tiden också. Idag har man lite andra preferenser, men ja, det är en bil som väcker minnen och nostalgi från min far. Det var allt för idag. Ha det gött. Hej!